känner du kring det? 13 matcher utan någon seger, 12 placeringen i Allsvenskan och nu får Asbaghi sparken. Varför gör ni detta beslut? Ja, jag tror du svarade på den frågan själv. Det är tyvärr så att det är en resultatstyrd bransch som vi lever i och det är anledningen i grund och botten. Mm. Hur tufft var det att fatta det beslutet? Ja, jättetufft, absolut. Vi har en väldigt nära och bra relation med Poja. Jag uppskattar honom oerhört mycket både som person och medmänniska och tränare. Och det är ingen som ville att det skulle hamna det här, vare sig jag eller styrelsen eller Poja själv. Men i slutändan så är vi där vi är och då behöver vi fatta ett beslut som tar oss framåt. Hur fick Poja beskedet om att han nu får sparken? Det var hans chef, Kenneth Andersson, som ringde honom i morse och meddelade detta. Hur tog Poja beskedet? Jag pratade med Poja någon timme efter att Kenneth hade pratat med honom och han var besviken, givetvis. Han upplevde att vi hade pratat om att hitta andra lösningar och ta oss framåt och fortsätta den vägen. Men samtidigt så förstår han. Och det är ju som han sa till mig, jag har kryssat mig ur blåvitt och någonstans så är det sanningen. Hur ansträngt är läget för IFK Göteborg just nu? Ja, vi ligger ju där vi ligger i tabellen och det är ju därför vi gör vad vi kan för att justera det läget. Och vi har ju kommit hit än att vi känner att vi behöver agera så att vi hoppas att det här är rätt beslut att ta oss framåt. Man frågar sig naturligtvis, vem leder nästa träning inför matchen mot Hammarby? Ja, vi har ju gott om kompetens i klubben så att på kort sikt så kommer vi hitta en intern lösning för att leda laget fram mot Hammarby. Vem i föreningen kan tänka sig att ta över temporärt? Ja, återigen, jag kommer inte gå in på namn utan det är någonting som ledarstaben och våra sportchefer får diskutera. De kommer lösa det på ett bra sätt. Ferran då som är andra tränare i klubben, kommer han att kliva fram nu tror du? Ja, Ferran fick ju beslutet tillsammans med resten av ledarstaben i morse. Och det är ju klart att det är en tuff situation för honom också. De är väldigt nära, Poja och Ferran, både fotbollsmässigt men även personligt. Så vi får ge honom några timmar nu innan vi ser hur vi tar det vidare. Vår önskan är att Ferran fortsätter att arbeta i IFK Göteborg. Vilket innebär att han då kanske tar över träningen framöver? Ja, det är för tidigt att säga. Återigen, vi måste ge folk tid att landa detta. Ditt eget ansvar i detta? Ja, det är som jag sa tidigare. Vi har alla ett ansvar i att en relation inte fungerar. Både Poja, jag, vår ordförande, våra sportchefer, alla har ett delat ansvar i det här. Och det här är ingen slutgiltig lösning som vi ville komma till, men tyvärr så är vi där. Andra personer med starkt blåvitt hjärta, jag tänker på Svennis och Torbjörn Nilsson kanske, har de varit kontaktade? Vi diskuterar ingen annan, inte ens Svennis eller Toppe. Är det en tung ekonomisk smäll för IFK Göteborg, det som ni nu tvingas till? Vi bedömer att vi har förmåga att hantera det. Fan, hade du ett långt kontrakt ända till 2022? Men samtidigt så är vi ju kloka nog att reglera alla kontrakt med uppsägningsklausuler. Så att, återigen, vi bedömer att vi är förmåga att hantera det. Hur säkra är ni att IFK Göteborg spelar allsvensk fotboll även nästa år? Ja, det är ju det vi arbetar för just nu. Det är ju det kortsiktiga perspektivet vi måste ha på arbetet just nu. Så att vi kommer göra allt vad vi kan för att säkra kontraktet.